Nu har jag startat räcken, Jonk. Sådär va. Ja. Nu är vi igång. Du Nu är... skärmdelar Team of the Week alltså. Det gör jag, men videon har redan startat för jag tycker inte ens redigera den här i OBS. Eller i Nej, men... Premiere. Ah, i OBS. Välkomna tillbaka till GG Frolle 2! Ja, det är sjukt att du säger välkomna tillbaka när de liksom... Jo. Det är, alltså frågan är hur många som återvänder. Eller såhär, kan man återvända till någonting som har varit borta i flera månader? Fast det kan man återuppstå när man har varit död? Kan, ja, det är frågan. Kommer du också göra det efter 30? Nej, det är... Ja, det är frågan. Det är frågan. Mm. Team of the Week, Jonk, är här. Ja, spännande. Framförallt nu, Frolle, framförallt. Aha. Det är de första Weekening Rewards. Och just, det gör ändå att det blir någonting mer... Okej, och det här är en sån här video där så här, jag lägger såklart inte upp det på första kanalen för att... Ja, men jag ville dela med mig med er av att jag och Jonkan sitter och snackar massa skit om veckans Team of the Week och antagligen blir pissed för att det är dåligt Team of the Week. Men du har inte sett det än. Jag har inte sett någonting, utan jag har mest koll på typ hur det gick i de flesta matcherna. Så här. Ja. Det var ingen megastjärna som fick det, typ som Neymar och sånt där. Nej, men... Vad jag tror i alla fall. Det är ju en från ditt lag som är med i alla fall. Ja, och du har redan sett det? Ja, jag har sett det. Jag delar med dig. Vem är med därifrån? Bomb. Oh, jäklar, jag ser det till vänster där. De har redan sett det. Tittarna förresten, de ser helt... Jorginho, ah, vilken gris han är. Oj, ja, vänta, vänta. Det här är inte bra Team of the Week. Tycker du det är bra? Dybala och Gomez är superbra och Semedo. Tre bra. Ser du att du Semedo är vänsterback? Nej, men det ser jag nu. Ja, han är vänsterback. Det kanske inte synd, du kanske har så litet på din... Ja, det är ganska litet. Ta upp det själv då, det spelar ingen roll om du tar ja, upp men jag tänkte ändå att jag tror inte att Dybala skulle få det här. Jag tror inte att Gomez skulle få det här. För det är sådana här riktigt bra supersubs. Mm. Nu undrar kanske de som sitter och kollar varför jag sitter och kollar till vänster. Det är för att det är min dataskärm, så det får de leva nu, med. Jonk. Nu är jag till och med själv här också. Ja, nu kan jag se vilka positioner. Ja, men jag säger det, alltså, jag är nöjd med både Gomez, Dybala och Semedo. Mm. Sen finns det ju också så här Immobile, Jorginho, Verratti med relativt hög rating, med det, vem vill ha dem? Alltså Semedo hade jag väldigt gärna plockat. Mm. Tror jag. Han är extinkt just nu också. Han är det? Ja, eller han var det på 32 000, sen höjde han till 50 000 och sen i morse låg han på typ 45, så han är snart extinkt igen. Är han så dyr? Han har gått upp jättemycket. Samma sak med Lenglet, extinkt på 100k. Oj, jag har ju hela de här, hela järngänget i min klubb. Jag också dem, och de har gått upp i pris så jäkla mycket. Och ändå så det blir intressant att se, det blir intressant att se priset på Semedo nu när han får en inform också. Ja, men det är ju på andra sidan och det finns ju Mondi redan. Exakt, men jag tänkte på hans vanliga kort, om det kommer sticka upp pris ännu mer. Kanske. Mm. Bergvinder. Ja, oh ja, kan det cam också, det såg jag nu. Mm, så han kan man köra striker duo tillsammans med han inför andra informen, vad han heter, Malen. Just Malen. Ja, exakt. De får grönlänk ihop. Så vill man ha ett cheap beast hetslag. Ja. 90 och 94 i pace. Ja, jag vet. Men vad, jag vet dock inte vad Bergvin har i skills. Jag ska precis gå in och kolla för det. Gör det. För jag har hela tot, det är rätt suddigt tot tror jag när jag sitter och visar det för tittarna här, men det får de väl leva med det också, skulle jag säga. Ja, det här med att hitta ligorna, det är så. Okej, där nu ska vi se. Malen där, 94 pace. Han har väl 3-star va? 4-star skill moves, 3 weak foot. Har han det? Han är dock extinkt på 50k. Malen? Mm-hmm. Oj, jag tänkte köpa honom för typ så 20 förut och bara nej. Oj, ja, fan, han är extinkt just nu. Jag ska kolla Bergvin, han borde också ha 4-star skills va? Och han har bara 2 på weak foot. Aj, de har inga bra weak foot med 2 kottarna. Nej, nej, men det gäller bara att sikta rätt. Eller använda rätt fot. Peta spring så det är fri läge, så ja, är det men lite så på något sätt. Du, vad heter det? Ett like goal för den här videon? För att jag laddar upp på andra kanalen. Har vi det? Jag tänkte säga 790. Nu sätter jag dig på pottan va? Nu. Jag tänkte säga 791, men det var ganska högt. Jo, men vi tar det. 791 likes. Ja, det var så många retweets där på bilden för då mig. Då måste ju varenda jäkla kubben som kollar på den här. Ja, du ser. 791 retweets är det. Så det är dags. På vilken då? På bilden. Ja, det är ju den jag också uppe. Ja. Mm-hmm. Det coolaste kortet egentligen. För chansa? Ja. Adama Traoré. Jajamän! Men! Han är höger ytterback. Han ska vara höger ytter. Men det är ju det jag menar. Då kör man han och Walcott på högersidan. Han har 40 defending tror jag. Ja, jag ser det, 45 i defensiv. Nej, 40 kanske blankt. Ja, exakt. Ja, det där är... Mm. Hade han varit högerytter hade det varit mycket roligare faktiskt. Ja, det hade varit kul. Är han 4-star? Nej, jag kan inte tänka mig. Nej. Men jag tänkte, Plea, inte det där en second in form? Nej. Jag ska kolla upp det. Kanske. Jag sitter och kollar upp sånt där. Kanske.
Lea. Men alltså, så här, sen Immobile-lejken har varit bra, känns det ju som. Han brukar men han är lite seg. Men det är ju så här, det känns ändå som, jag menar, om Lewandowski är bra och Harry Kane är bra, då lär ju Immobile kunna vara bra kanske. Ja, men jag tror det. Ja, det man får väl se. Han har väl bara 3 star skill moves och sådär, men det är ju Kane också. Mm. Just Lewandowski är ju riktigt, riktigt bra. Ja, det visade ju oss på din stream, va? Så är det ju. Den, mot dig och mot mig. Mm. Vad vill du ha då? Vad är dina topp 3 för Weekly League Rewards nu då? Jag kommer ju guld 1 kommer jag. Ja, du spoilar dig i den här videon. Alltså. Ja, men det är helt okej. Okay, för det är ingenting märkvärdigt. Men 2 playpicks. Och ja, då är det Dybala och sen vill jag ha Gomes över Semedo. Ah, för Gomes har jag en typ av kärlek till tidigare FIFA. Mm. Och har som just supersub. Han är så fin. Han är jäkligt teknisk och snabb. Alltså. Men alltså jag tror nästan, jag vill, eller alltså, ja, klart Dybala är ju för att vara värd. Alltså han är ju värd så brutalt mycket coin. Vänta, vänta, har du sett på Timothy Wicket? Hans kort är typ mer, alltså så här, vad säger man? Det är mer färg i det, eller vad säger man? Det är mer... Ja. Det är jättekonstigt. Är det för att han är... Jag vet inte. Textrate eller något, eller har de bara vi trycker på lite mer lite mer kontrast här. Typ. Ja, men vilka skulle du välja, sa du? Jag tror, alltså såhär, ja, Dybala bara för att han är värd mycket coins. Mm. Men sen nästan Semedo, alltså i och med att jag kör La Liga. Ja, exakt. Tror jag. Och Semedo funkar inte för mig, för att jag har ju det med Messi och högerkanten liksom. Det skulle vara dålig kem i sådana fall, men det funkar ju det också. Men jag tror när du tar supersubs för det faktiskt. Ja. Ja, det är sant. Vem är då är ju typ Gomes bästa supersub egentligen med pacen liksom som bara. Ja, ja, alltså jag tror han är definitivt bättre än Dybala. Framförallt att han kan skjuta med båda fötterna. Traoré kan väl vara en supersub då. Det tror jag nog. Dock så har de väl kanske typ 60 finishing eller någonting, men det är väl. Oh, vänta, vad är det jag ser nu? Fernandes? Ja, ja, exakt. Ja, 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 han visste det. Sa du han förut? Nej. Nej, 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 det sa jag inte. Men jag visste att han låg där. Ja, men det lär väl vara ett av de hetaste korten på detta Team of the Week, eller? 93 pace. Ja, jag vet att han var dyr typ första helgen på FIFA, men jag vet inte vad han ligger på just nu. Så ja, kolla. Fransk också, vänsterback. Ja. Hans vanliga kort ligger på 6-3 för att vara 76 rated. Och då har han pace, vad har han på det? 92. Okej, det är bara plus 1. Oj, men ja. Defending är plus 5. Och fysiken är plus 5 på informkortet. Oj. Och skott är plus 9. Ja, det är ju skitsam, så är det ju. Eller, men nej, ändå. Det är ju inte. Men det är ändå, nej. Alltså just de defensive statsen är ju sjuk upgrade ju. Ja, verkligen. 84 styrka, 81 agility, sliding attack och sand attack är bra. Ja, det här är ett jättebra kort, verkligen. Han hade man ju blivit glad över också. I play pick hade det varit lite så här, här är det en annan. Jag är lite småsugen på att köra helt franskt. Ja, jo, då, det kan ju förklara saken att tycker om honom då. Men jag vet bara inte vem jag ska, alltså så här, det är, ja. Men vänta, om du kör helt fransk måste du ha Mollet 82 rated och Plea ska vara med i laget. Ja, ja. Mollet 82. Och Palot också, eller? Palot, vart är han? Längst upp. Där, alltså, där! Han ser mer ut som en rugbyspelare än vad han ser ut som en... Ja, faktiskt. Han faktiskt. Ser exakt... Men han, Mollet, jag vet inte om han säger Palot. Palois. Palos. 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 Vem? Mollet på reserver. 80 pace, 78 shooting, 83 passning, 83 dribbling. Jäkla alltså, bra. Det är ju ett okej kort där. Four star. Varför känns det som Defoe alltid har den inform? Ja, han, oavsett hur gammal han blir, oavsett vilket lag han spelar, så är han alltid inform. Vad är det för klubb ens? Det är väl Rangers, va? I skotska ligan. Mm. Vem är kanske det sämsta? Ni får gärna skriva i kommentarerna vem ni tycker är er favorit, eller topp 3 favoriter och den absolut sämsta i Team of the Weeket. Ja, han Kujawa ligger väl illa till, så är det ju. Vem sa du? Kujawa. Men han är ju silver också, så det är... Ja, exakt. Jag tänkte på Kozak, 59 pace som en striker. Den är tråkig. Ja, han har det jobbigt, ja. Annars tycker jag ändå att det är relativt bra. Han Rodriguez, den mexikanska backen, har ändå 80 pace, 88 eller vad står det? Är det Nantes som lag? Nej, det är Tigres. Tigres. Ja, det är typ samma namn. Liknande namn. Ska se om jag kan hitta den där. Luis Rodriguez, han är ändå 88 i pace. Han har, okej. Det här är, ja. Titta vad segnad. 88 i pace på Rodriguez, det är bra. Och speciellt när den här videon ska komprimeras och grejer sen också. Oj, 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 det här. Men det känns som att det är relativt okej spelare. Men ja, jag hade inte gått och köpt Grilich, hade inte jag gått och köpt liksom. Nej, det får bli Kanté och Jorginho och Jonk. Nej. Nej. 57 pace.
Men det är ju, ja, det är fina på, nej, det är inte. Alltså jag tycker att Jorginho är bra i verkligheten. Han är, ja, jätte, han är jätteviktig för Chelsea, men han är inte 57 pace långsam i verkligheten. Jag fattar inte varför han har 57. Annars hade han varit för bra kanske. Ja, jag vet inte. Tusen. Det var Team of the Week i alla fall. Om ni vill se fler såna här videos där vi sitter och pratar med varandra. Ja. Då... Okej, vi hörs nästa. Jag orkar inte ens. Jag kommer packa damen. Ja, och jag kommer berätta imorgon vilken rank jag fick, va. Så det är... Ja, det är sånt också. Ja, det är sånt. Okej, hejdå. Hejdå. Ska man stänga av, eller slipper man rendera det?